Hej och välkomna in i integralernas förlovade land. Vi ska ta och integrera idag en trigonometrisk funktion och en exponentialfunktion. Vi börjar med den trigonometriska där vi har då att vi har integralen från 0 till pi halva för cosinus 2x dx. Och då är ju steg 1 att ta fram primitiv funktion till den här. Och det jag har eller deriverat för att få cosinus, det är sinus för 2x, och så tänker jag den inre derivatan är 2, den ska dela med eftersom det var primitiv funktion. Sätter ut mina gränser. Så där. Så om jag skulle derivera då sinus 2x delat på 2 så får jag cosinus 2x, så det stämmer ju bra. Nu är tanken att vi då byter ut x i sinus mot övre integrationsgränsen, så får vi sinus för 2 gånger pi halva delat på 2. Det var den övre integrationsgränsen minus när vi sätter in den andra integrationsgränsen. Sinus 2 gånger 0 genom 2. Så här har vi då alltså först sinus av pi genom 2 minus sinus av 0 genom 2. Sinus av pi, det är 0 delat på 2. Minus sinus av 0 som är 0 delat på 2. Så att i det här fallet så är faktiskt integralens värde 0. Så primitiv funktion, sätt in det över integrationsgränsen, minus sätt in den under. Och i det här fallet så blev ju både sinus pi och sinus 0, 0. Så att den här integralen har värdet 0. Och det kan vara bra att veta att en integral måste ju inte nödvändigtvis ha ett värde som antingen är positivt eller negativt. Utan det kan faktiskt vara 0 också. Då kastar vi oss över exponentialfunktioner. Och det är alltid lite skönt när vi har e upphöjt till någonting. För de brukar vara lätta att både ta fram primitiv funktion och att derivera. Så att vi skriver upp e upp i 3x eftersom det är en exponentialfunktion. Vi har den inre derivatan som är 3. Den delar vi med. Sätter ut integrationsgränsen en tredjedel och 1. Så då kommer vi då att få, när vi sätter in den övre integrationsgränsen, e upp i 3 gånger 1 delat på 3. Minus, sätter in den andra, e upp i 3. 3 gånger tredjedel genom 3. Vi har ju samma nämnare så vi kan sätta den på en gemensam bråksträck delat på 3. Så då har vi e upphöjt till 3 minus e upphöjt till 1. Och då behöver vi inte skriva ut exponenten. Och det här är värdet på den här. Och då har vi alltså svarat ett exakt värde. Vill jag nu ha något närmare värde? Jag slår här på räknaren och svarar med lämpligt antal decimaler. Men har vi inga specifika instruktioner så svara gärna exakt och ha då kvar e. Ja, då har vi integrerat klart för den här filmen. Men jag återkommer med fler integraler. Tack och hej!